Mother is sunrise på 251. Hörs jag? 5-5, mother. Ringar är utfällda. Klaffar är klara. Hallå? Jag hör dig. Gud, jag hör dig. Bra, jag står här på katt 2 redo. Det är det jag ser från mig så fort jag kan. Inga problem, jag drar upp i luften så länge. Det gör jag. Vad är det för typ av bombe vi har? Rockeye, klustervapen. Det gör jag. Men du får välja fritt, det är upp till dig. Okej, okay, kanske lite som höga hobby mavericks. Svar ja. Okej. Nu har vi svält på luftvärn. En motorigt L30. Jag går in för att spränga det. Ja, misstänker att det är fientligt. Jag tror inte vi ser någon av oss flyger det. Echo. Ja, då öppnar jag eld på honom. Roman Flight här. Första eldställningen för luftvärn. Och att linjen är nedkämpat. Flash. Haggis. From mother. Det finns en fyrgrupp som kommer in från väster som åker strax. Ja. Kommer in från väster om rakt som tvärs över vid norra. Uppfattat. Ni går klädd. Helikoptrar i luften! Fientliga helikoptrar i luften! Haggis, ska vi se. 307 grader, 26 nautiska, men de närmar sig, så åk inte och möt. Vänta tills de kommer närmare. Roman Flight 2 är... Alla kaos, fientliga helikoptrar är i luften. Fientliga helikoptrar i luften, uppfattat. Jag går in med kanoner. Jag vet att jag låst upp några vänner, så jag ignorerar radarn. Jag går visuellt. Behöver ni hjälp där borta med vad heter helikoptrar? Shooter. Husi Flight finns i området om det behövs. Det kan vara en idé att Uzi hanterar det här. Jag är fullastad med bomber och har begränsad manöverförmåga. Men tänk också på att Chaos Flight är fullständigt inne bland dem också, så identifiering är svår. Uzi Flight 2, ni kan runda ön och åka som uppåt om ni vill undvika, vad heter det, luftvärn. Ja, det är uppfattat. One one, Wizard, one one, pop-up group,
Okej, okay, alltså får du ignorera mina låsningar. Jag vet vilka som är vem. One, Uzi, two, one. Request bogey dope. 7 inte, det är nog förmodligen biscuit. Weaver. Vi ska åka norrut. Ja, då åker vi norrut. Fientliga helikoptrar på 034 grader, 8,2 nautiska. Åk inte över ön kanske då, förrän ni kommer upp till toppen av ön. Var uppmärksamma på att Gaius Flight också befinner sig där, så ni måste identifiera förrän ni är skjuten. Ja, det är uppfattat. Vet du vilken typ de fientliga helikopterna är? Oklart. Shooter, Vix. Fientliga helikopterar är lätta helikopterar av fransk modell. Lätta helikopterar, alltså inte attackhelikopter. Jag har glömt bort vad de heter. Gazelle heter de. Repeterar, Gazelle. Ja, ni borde se skillnad på Gazelle och Apache. Sök en på banan med Fox 2 missan. Hur går det för dig, Haggis? Du har 4 stycken bad guys runt dig, eller? Shooter är omlappad på ben och redo för fight. 076 grader, 5 nautiska bort. Ger klockan 2. Hej. Ja, jag är på väg mot brytpunkt 3 i alla fall. Jag säger igen, jag är på väg mot brytpunkt 3 med ett bomblast. Altitude. 200, vänta, han åker parallellt med dig på sidan om. Du måste svänga höger, din höger. Målträffen. Nu ska vi se, 257 grader, 3 nautiska, du är på hand. Han är väldigt låg, nu är han på 300 fot. Kör du går runt, så ni, anfaller 350 grader, alltså norrut. Kan du igen skjuta honom? Han åker rakt mot dig. 720, 670 fot. Ganska låg. Vad sa du att han var för bäring? Det sa jag inte. Han har åkt förbi dig nu. Han är på din han är på, ja, vad ska man säga då? Du snurrar. Ja, det är svårt. Det är Weaver och Huggies är också där. Biscuit. Det var Biscuit. Han är lite lurig den där killen, han verkar svår. Ja, något blev precis nedskjuten. Det var han som försvann, jag undrar vem, jag vet inte vem som blev ner. Vem som sköt ner honom. Wizard, 1-1, pop-up group, 278.
var det du Whiskit som sköt ner Bad Guy? Jag måste lära dig att inte få kraft i alla fyra. Går in mot brytpunkt 5 på andra sidan. De är ganska långt bort än. De är på 9-2 grader. De styr snett norrut. Jag går mot brytpunkt 6. Jag fattar. Okej, har du något avstånd och möjligtvis höjd? 1-1, Wizard 1-1, Pop-up Group 2-0, Wizard 1-1, Uzi 2-1, Request Bogey Dope. Jag undrar om det där verkligen är... Jag ser ju ingen skillnad på något, ja. Allt ligger kul. Jag tror sen... kommer en till också, men jag misstänker den kommer att göra samma manöver som den andra, att den åker och så svänger den in. Vad heter den skåpen? Prince Philip. Vet jag. Kör du på final Prince Philip? GIS 271 grader, den 11 nautiska, ring klockan 1. SM försöker undvika lite luftvärn från båtarna. Just det är båtar där också, det har jag ingen aning om. Landning, case, skithög får det väl kallas, för det är ungefär vad det är. Jag har säkert ett annat namn, men jag tänker inte bry mig om. Var du nedskjuten, Haggis, av något luftvärn? Jag blev nedskjuten av båtarnas luftvärn, ja. Ja, då vet vi inte vad det där är för någonting nu då som kommer in mot land. Chaos 4 här, huvudradion sönderskjuten. Det finns fortfarande fientlig fordon kvar på flygplatsen. Då dricker jag över kring tidigt. Okej. Det där var riktigt. Jag är glad över att du kallar det snyggt, för ingen annan skulle någonsin kalla det där snyggt. Jag såg ju bara över min när jag rök ner planet lite. Går det att landa? Ja, de verkar stå och loppa helfa. Svar ja! Då tar jag final på till. Vänta lite så hoppar jag till LSD-stationen. Reverse, styr du norrut bara? Jag vet inte, jag vet inte vad de gör, de här röingarna här, om de bara kollar läget eller... De verkar lite skumma. Ja, du pratar svänger norrut.